En video. Många svåra val. 190 000 visningar. Över 19 000 likes. Och över 3 000 kommentarer. Damn! Den här videon gick ju skitbra. Allihopa, hoppas ni mår fett bra idag. Idag så kommer vi göra en till sån här video. Jag kommer alltså läsa upp mellan två jobbiga alternativ som jag ska välja mellan. Jag bad er att ställa mig frågor och ni skrev fett många. Yo! 3150 kommentarer. Alltså, oh my god, vet du hur lång tid det kommer ta för mig att läsa igenom allt det där? Oh. Ja, det är väl bara att börja. I den förra videon så bad jag er att lämna 13 000 likes. Vi fick 19 000 likes. Alltså yo, inte det här bästa kanalen eller? Ni är awesome. Vi höjer ribban lite grann. Kan vi nå 15 000 likes? 15 000 likes. Ni vet att jag älskar mina likes. Och ni som är nya på kanalen, glöm inte att prenumerera där nedan. Trycka in på prenumerationsknappen. Bli en del av kanalen nu. Så är det jävligt good times. All right. Förlåt, jag skojar. Förlåt. Nej, men är ni redo? För då kör vi igång. Hade du valt att det kom lite kiss varenda gång du sa ji? Eller hade du valt att bajsa på dig varenda gång du var med vänner? Bajsa på mig varje gång jag var med mina vänner. Åh, nej. Fast jag är typ aldrig med mina vänner ändå så. Nej, men jag är ju smart. Så jag hade tränat bort mig och säga ji. Så skulle jag alltid säga ord utan ji, så skulle jag aldrig behöva kissa på mig. Jag skulle istället för hej säga he. Skulle jag säga hej så... Nästa fråga, tack. Brinner till döds i en eld eller drunkna i vatten? Yo, Ville, vad hemska frågor du har, mannen. Vadå brinner till döds i en eld? Vadå drunkna i vatten? Oh my god. Alltså, brinner i eld måste ju göra fett ont. Det måste göra fett ont. Ni vet, jag lagrade ägg i morse. Jag rörde vid stekpanna, så jag trodde jag skulle dö på riktigt. Så jag skulle nog välja att drunkna i vatten. För ibland står ju duschen så här upp och ner och så får jag lite vatten i näsan och så gör det ont, men inte så ont som att få eld på sig. Så ja, drunkna i vatten. Nästa fråga, tack. Aldrig mer få använda sin mobil eller aldrig mer få träffa sin familj? Mamma, pappa. Alltså förlåt, men jag behöver min mobil. Alltså jag behöver mina likes på Instagram. Alltså ja, hur fan ska jag leva utan det? Alltså mannen. Nej, men alltså allvarligt. Mobilen. Jag kan ju fortfarande snacka med min familj via FaceTime, eller hur? Nästa fråga, tack. Hade du valt att ha sex med en häst eller med en av dina föräldrar? Nej, nästa fråga, tack. Aldrig lyssna på musik igen eller aldrig kunna prata? Varför gör ni så svårt för mig? Jag älskar musik och jag älskar att prata. Så det där är svårt. For real. Real talk. Nej, men jag behöver ju prata. Alltså jag kan inte kommunicera. Kan jag göra så här att jag gömmer mig lite grann så här bakom en högtalare eller någonting, så har de musiken på så hör jag musiken. Kan vi göra så? Kan vi kompromissa här? Snälla. För jag vill liksom lyssna på musik och jag vill kunna liksom prata. För om jag inte pratar, då kan inte jag göra YouTube-videos. Ja, då är det ni som förlorar på det här. Jag får ta det här svåra valet och säga aldrig kunna prata. Nej, aldrig lyssna på musik igen. Nästa fråga. Tack. Hela livet bara få äta i kanel eller aldrig få gå på toa, dass, skogen. Okej, vi alla har sett de här cinnamon challenges på YouTube. Ni vet att äta kanel inte är bra för er. Kanel är hemskt. Har ni testat att äta det? Gör inte det. Eller jo, gör det. Och så kan ni filma det. Och så kan ni skriva. Så kan ni skicka det till mig. För då skulle jag vilja se på det. Så kan jag göra en sån här compilation. Vlad stickare äter kanel. Det vore fan bra. Det där är en bra videoidé. Det där är nice. Nej, okej, gör inte det. Tänk om ni dör. Då skulle jag få massa skit. Nej, men okej. Bara äta kanel hela mitt liv. Eller aldrig få gå på toa. Var ska jag gå och skita då? Ska jag sätta mig på golvet och skita? Eller vadå? Och då får jag bara skita i buskar. Det stod inte buskar. Jag skiter på mitt toagolv. Och så skrapar jag bort det och så lägger jag det i toa. Fy fan vad äckligt. Dude, jag går till nästa fråga. Jo. Aldrig få vara inne på YouTube eller aldrig få äta? Alltså yo, YouTube är ju livet. Det går inte att förneka det. YouTube är the fucking life. Det är liksom, vi kan leva utan vatten i 17 dagar. Nej, jag skojar. Vi kan leva utan vatten i 5 dagar. Vi kan leva utan mat i typ nästan en månad. Men alltså yo, jag kan inte leva utan YouTube mer än så här 5 sekunder. Det går inte. YouTube är mitt liv. YouTube är min babe. Aldrig får äta igen. Och det här gör jag också för er. För om jag inte får gå in på YouTube, då får ni inte några videos. Eller hur? Så, nej. Fast då skulle jag dö. Nej, vänta. Nu ska jag vara smart här, okej? Okay? Om jag inte äter, då dör jag. Så vi gör så här. Jag börjar ladda upp mina videos på Vimeo. Nästa fråga. Skulle du hellre bli en Jedi-krigare eller rädda 5 svältande barn i Afrika? Du bäst, Vlad. 5 barn i Afrika. Eller bli en Jedi.
Alltså ja, bästa du. Alltså barn i Afrika, det här är inget personligt, men alltså ja, ja, Jedi-krigare, ja. Det här är min dröm. Man sitter här i rummet och vill ha någonting från kylskåpet, så bara user man the force, så får man det. Om jag skulle vara en Jedi-krigare så skulle jag göra allt i mina krafter för att rädda mänskligheten. Och såklart använda kraften för att dra saker till mig. Alltså yo, bästa ever. Ah, nice, Jedi, ja, bästa, oh my god. Fucking drömmen. Okej, okay, nästa fråga. Aldrig träffa grannen Alex, Jocke och Jonna. Eller att hoppa fall skärm. Oh my god, grammatiken on point. Nej men alltså vadå? Aldrig få träffa mina vänner eller hoppa fallskärm. Vi är såhär. Jag träffar dem och så får de hoppa fallskärm. Jag vet, jag är ganska smart. Oh my god, alltså allvarligt. Jag vill se Alex hoppa fallskärm. Kan ni fatta vad coolt om Alex hoppar fallskärm? Alltså du, det här är drömmen. Jag vet inte ens vad fallskärm är. Tänk om det är livsfarligt. Jag vet inte vad det är. Vadå, ska jag hoppa fallskärm? Tänk om man dör. Nej men seriöst, jag vill hoppa fallskärm. Dock så vet jag inte vad fallskärm är. Nästa fråga. Kunna flyga eller gå genom väggar? Okej, låt oss tänka lite grann. Båda de här krafterna är supercoola. Tänk er att flyga. Bästa ever. Bara flyga. Varför ska man ta flyget till Bahamas när man kan flyga dit själv? Det är ju 100% nice. Finns nog ingenting bättre, helt ärligt. Men att gå genom väggar, vad är det bra till? Okej, låt oss tänka, vad ska man göra? Okej, jag kan ju gå ut hemifrån utan att öppna dörren. Det är rätt nice. Så man behöver alltså aldrig ha nycklar. Om du behöver pengar så kan du råna en bank. Du kan bara gå igenom det och sen har du alla pengar i världen. Också rätt nice. Men alltså kunna flyga, yo, kan, alltså, wow. Tänk er, om man sätter på sig sån här rymd skeppsdräkt. Nej okej, det heter inte rymdskeppsdräkt. Bara rymddräkt. Och så kan man flyga ut i fucking rymden. Yo, kan ni fatta Vladiboy här? Flyga ut i fucking rymden. Oh my god, supercraft goals. Flyga alla dagar i veckan. Jag skiter i, även om jag skulle råna de största bankerna i världen. Kunna flyga, den känslan. Bästa. Nästa fråga. Aldrig få se good times eller du måste säga good times minst var tionde minut mellan klockan 10-20 varje dag. Good times, good times, good times, good times, good times, good times. Ska du aldrig byta ut dem mot någonting? Good times, good times. Vi bara chillar här, kolla på en YouTube-video. Good times. Nej, alltså good times är good times. Aldrig att jag skulle byta ut good times. Good times. Bara kunna titta på en superdålig YouTuber 10 gånger per dag resten av ditt liv. Eller få titta på alla, men inte kunna spela några spel alls resten av ditt liv. Men vadå, måste jag kolla på Sigge 10 gånger om dagen nu? Ja, det får jag väl göra det. Alltså spel är hashtag life for life. Så ja, Sigge, nu måste jag kolla på dina videos varje dag 10 gånger om. Du får börja ladda upp mer. YouTube drama 2.0 på G. Nästa fråga. Springa runt hela världen eller cykla till månen? Dude, alltså real talk? Ingenting. Jag ligger hellre hemma och äter chips och kollar på Skam. Allvarligt, alltså jag har precis börjat kolla på serien. Bästa serien. Bästa serien. Sluta med YouTube men ändå få pengar. Oh, så du menar skaffa mig ett riktigt jobb? So you wanna be a gangster. All that shit. Nästa fråga. Du stoppar om ditt huvud i ens hundrumpa eller hunden stoppar in ditt huvud i din rumpa? Okej, gör det. Gör det då. Gör det snabbare. Nästa fråga. Ha sex när dina föräldrar ser se på när dina föräldrar Nej, inget av det. Nej, snälla. Hellre att de ser på. Jag vill inte se. Nej, stopp. Big fucking nope. Okej, okay, tack så mycket. Bästa. Oh my god, vilka frågor. Tack för alla 3000 kommentarer på den videon. Ni är bäst. Alltså, det är det. Utan er hade inte den här videon varit möjlig. Så ni får känna all cred. Vill ni se en till sån här video, så är det bara like den här videon. Prenumerera på kanalen ifall ni är ny. Prenumerera på kanalen ifall du är ny här. Och såklart, skriv nya frågor. Skriv nö. Eller nö. Så ska jag ta det i nästa video. Men ja, tack för att ni kollade. Ha det bäst. Vi syns i nästa video. Bye bye.
Det var riktigt bra idé att dricka en kaffe innan videon. Man blir ju så jävla hype. Bästa. Bye bye.